Men det är ju dagsens sanning. Begriper ni kvinnfolk inte någonting? Jag ska förklara hur det ligger till. En järnväg är en järnväg och en landsväg är en landsväg. En landsväg består utav sand och grus och en järnväg utav järn. Förstår hon? Så en vårväg är gjord av vår och en vinterväg är gjord av vinter. Men det är faktiskt sant det jag säger. Hur tror du förresten att man åker med en järnväg? Tror du att man åker med häst? Nej, man använder inga hästar. För när man gör en väg av järn. En väg av järn? Ja, just det. Av järn är den. Och därför måste åkdonen vara därefter. Det är en stor ångbåt de har dragit upp på land. Minst lika stor som det här huset. Stackars Johan. Nu är det allt någon som har lurat dig så full av dessa galenskaper. Det är ingen som har lurat mig. Om ingen har lurat dig, Johan, då har du ljugit ihop allt detta i ditt eget huvud. Det må vara sanning eller lögn. I så fall kommer det från bättre folk än vad jag är. Jag har bara berättat för dig vad andra har berättat för mig. Ja, ja. Men vem är det då som har sagt allt det här? Det är prostinnans berättelse. Va? Är det hon som har sagt allt detta? Just det. Både prosten och prostinnan. Men vad är det de säger då? Vad de säger? Just det som jag berättar för dig. Ja, men det kan ni inte tro på. Ja, i alla fall inte det där att det går med eldens kraft. Nej, jag har sagt att du får tro vad du vill. Varför har den kommit till Anton och inte hit? Kommer den hit till oss också, tro? Ja, jag vet inte om den kommer hit. Det var inte tal på det. Ja. Nej, nu får jag gå till Vebo. Den går med eldens kraft. Men Lisa, måste hon åka iväg nu? Ja, Johan. Men kan inte linet vänta då? Nej, prostina måste ha linet. Hon skulle haft det när Johan var nere sist. Jag vet att jag glömde, men det kan väl vänta tills jag kör iväg själv. Tror han inte att jag klarar av det själv? Ja, men tror hon verkligen att hon klarar det då? Hästen och så, den är ju inte lätt att köra. Jag har kört den hästen för Johan. Och att för Johan är så glömsk, så får det vara på detta sättet. Nu är det så, Johan. Kom nu ihåg att sköta om koa ordentligt, Johan. Hon ska mjölkas, kom ihåg det, Johan. Ja. En annan får fara iväg. För att han har varit så glömsk så han inte kommer ihåg linet. Sakta. Undrar hur hon klarar brodden. Lisa for till prostinnan med hästen och Johan fick ta hand om kon. Linet som Johan hade glömt var mer ett svepskäl för Lisa. För hon ville höra med egna öron om det var sant det som Johan hade berättat eller om de hade skojat med Johan. Blev en annorlunda vår för Johan och Lisa.
En viss oro rådde i deras torp. Johan försökte sova så mycket han kunde på dagarna. Men ändå var det svårt att få tiden att gå. Med dig, Johan. Varför sover du inte? Va? Ja. Jag sover väl visst. Lisa, hon stickade, spann och lagade mat. Men man såg på henne att även hon väntade på sommaren. Så var det äntligen slut med nattfrosten. Vårsolen värmde och svepte bort snön. Gräset började titta fram i söderläge. För både Johan och Lisa hade det under våren vuxit fram en längtan. En längtan att få se järnvägshästen i anten. Ändå låtsades båda som de inte alls var intresserade. Lisa försökte några gånger föra järnvägen på tal. Men då avbröts hon av Johan direkt när han sa att lögn, allting är bara lögn. Och till sist lät Lisa saken vara. Ja, jag undrar om inte snart är dags att titta på den där eländiga järnvägen eller vad det kallas. Du sjunger du. Ja, du talar om att våren snart är här. Ja, resa, ja. Jag undrar om Johan följer med. Sedan pratar man om Guds ords förkunnare. Om prosten i byn. Om den nya prästen i anten. Då tyckte Lisa att man kunde gå att lyssna på den nya prästen. Bara för att en gång i livet få höra på en präst med bättre talets gåva än egna prosten. Kanske en syndig människa kunde få lite tröst och vägledning av det. Ändå Johan. Så att vi icke beljuga, förråda, baktala eller illa berykta vår nästa, utan vi skulle urskulda honom och tänka och tala väl om honom och tyda allt till det bästa. Ja, men ska vi ge oss iväg någon gång? Har Johan sett om Tösa har kommit än? Nej, men det vet hon väl hur det är med ungdomen idag. Den kan aldrig lita på dem. Det är väl så det. Jag får se efter om jag har pipa med mig. Tobaken den har jag här. Ska vi vandra då? Jo. Ja. Konten och hatten och pipan och allt. Ser ut att bli en bra dag idag. Ja, hon kan all komma nu.
Men där var människan på vägen. Alltså, där är hon. Ser du till att passa att gå ordentligt? Så att det kommer bort här i skogen. Och så glöm inte att kyla mjölka. Den måste stå kall för det får inte vara förstört när han kommer tillbaka. Ja, ja, han kan gå han. Jag kommer på minuten. Och ser du till att det är ordning och reda när jag kommer hem igen. Har du fattat det? Ja då. Vägen. Det låter som om den visste vart vi är på väg. Ja, det bådar inte gott detta. Ska vi verkligen gå genom byn? Det är klart att vi ska gå vägen efter. Ja. Men då får det gå snabbt.